skulle på hockey. Ja. Du ska sitta med och titta där då. Det kan man rätta på den där och stenarna och sånt. Ja, Titta! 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 Tit
Come on.
Vi drar
31 matchminuten utökar koncernledningen till 2-0. Återigen genom 10, Mani Bergen-Kussen. Det blåsa dom. Thank you.
Thank you.
Matchminuten varnas Kungsörs nummer 4, Noah Oliver Tomberg. Nu börjar andra halvlek kanske filma så. Men jag kan ju slå en signal sen. Ja. Men jag hör av mig sen. Ja. Bra. Vi hörs. Nej. Thank you.
Kan ni komma? Rör dig! Rör dig! Rör dig!
den 50-50 matchminuten varnas Fagerstas nummer 12, William Klasén. Bra, Elsa! Bra! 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 Bra!
Yeah.
Nej, inget mål. Snälla spiker. Nej, nej, nej. Det kanske är dags att vara med lite. Spiker. Ja. Thank you.
Eftermiddagen står i siffra 483. Betalande.
ändå. Arkansas inledning till 4-1 genom nummer 10 Mahdi Leng Hussein, så där har det gjort sitt tredje mål för Aftonen. Se pappa, jag ser pappa.
I den 87 minuten utökar koncernsin ledning till 5-1 genom nummer 11, Kevin Lindberg. Så är matchen slut. Kungsör avgår med seger med 5-0-1. Vi tackar gästerna Barnström. Vi tackar också publiken som har anslutit i afton och under den säsongen. Och hälsar välkommen åter till Division 3-spel nästa säsong. Och på Kungsörs kommun passar också på att tacka KDK för en väl genomförd säsong och önskar även lycka till.